Hej på er. Idag kommer funderingarna från Kvarntorpshögen. Där jag likt Jesus klättrar upp mot bergets topp. Ibland, som det gjorde för Jesus, så känns livet så där. Men man måste komma ihåg också att förr eller senare så når man ju toppen. Och då ser det istället ut så där. Nu ska jag fortsätta. Naturen är för mig ett av de ställen där jag känner mig närmast Gud. Man kan andas, blunda och bara känna och lyssna och lukta och ta in med varenda por i kroppen. Nu har ni chansen, nu när så många är hemma vid. Nu till påsk är ju alla i princip hemma vid. Så passa på. Och ta er ut. Hör vinden susa i trädtopparna. Hör fåglarna sjunga. Känn skogens dofter. Och bara njut. Känn Guds närvaro. Tänk vad vackert Gud har skapat åt oss. Hela hans natur är fantastisk. Jag slås av det stora i det varenda gång jag går ut i naturen. Och det här ska vi inte glömma bort. Även sen när coronakrisen är över så har vi en annan kris som vi också måste ta hand om. Och det är klimatkrisen. Gud har gett oss människor i uppdrag att värna hans skapelse. Och det behöver vi göra. Stort som smått, det spelar ingen roll. Om det så bara är att jag går på en promenad med mina barn och plockar skräp, så spelar det roll. Det gör skillnad. Även om, oavsett hur mycket andra länder släpper ut föroreningar. Även det lilla spelar roll. Vi behöver alla dra vårt strå till stacken. Vi behöver alla värna Guds skapelse. Låt oss be. Herre, vi tackar dig för att du har gett oss denna fantastiska skapelse att leva och må väl i. Hjälp oss att ta hand om den. Hjälp oss att se vårt ansvar i att värna den. Vi behöver dig. Vi behöver din skapelse. Amen.